Hej allihopa! Jag har fått flera förfrågningar om att visa vad jag har fått i julklapp. Så det är vad jag tänkte göra idag. Dock så kommer jag inte visa allting jag har fått i julklapp. Men jag kommer visa allting som jag har haft som har med skönhet att göra. Jag kommer dessutom inkludera allt skönhetsrelaterat som jag har fått i min julkalender. Ni som följer mig på Instagram vet att jag och min mamma byter eller gör julkalendrar till varandra varje år, eller adventskalendrar. Där vi liksom köper grejer som vi tror att den andra kommer gilla, slår in dem och så är det liksom ett paket för varje dag. Så i den adventskalendern har jag också fått en hel del skönhetsgrejer och jag tänkte att jag kunde inkludera dem i den här videon också. Men vi börjar med julklapparna. Och då tänkte jag att jag kunde börja med att visa de julklapparna som ni redan har sett att jag har fått. Och det är ju dels min Naked 3-palett. Och den här beställde jag och så själv. Men jag fick den egentligen av min pojkvän, eller det var han som betalade den. Men det är i alla fall en av julklapparna. Och jag har seriöst inte använt någon annan palett än den här sen jag fick hem den, förutom idag. För jag har gjort en blå nyårstutorial och det finns inga blåa skuggor här i. Men ja, den här är helt fantastisk. Den är hur fin som helst och jag älskar den. Sen har jag ju visat min andra present från min pojkvän också redan. Men det kan ju vara någon som har missat den. Och det är min Dolce & Gabbana Light Blue som jag fick av honom. En av mina absoluta favoritparfymer någonsin. Och jag är överlycklig över att jag har den här igen. Sen om vi går vidare till det som ni inte har fått se än. Så har jag fått flera produkter från Macadamia. Och ni som har följt mig ett tag vet att jag är helt kär i deras hårinpackning, och den tar slut för några månader sedan och jag har inte velat köpa en ny för den är ganska dyr. Så det önskade jag mig i julklapp och det fick jag också, och jag fick den allra största storleken, så det här är på 500 ml och den kommer nog räcka mig ett bra tag. Och det här är alltså deras Deep Repair Mask och den här är helt fantastisk. Förutom att resultatet blir grymt så luktar den helt underbart. Sen för några månader sedan så fick jag deras hårolja i en glossy box och jag älskade den också. Så även den önskade jag mig i present och fick. Så det här är deras Healing Oil Treatment och den här flaskan är på 125 ml. De har en mindre testversion, den som jag fick med då i glossy boxen. Och så har de även en ännu större flaska, men jag känner att den här räcker gott och väl för man behöver inte så mycket åt gången. Även den här luktar väldigt gott, men framförallt så är det resultatet som jag är ute efter, för de här är underbara. Sen av min bror så fick jag några fler produkter från Macadamia och det här är produkter som jag inte har testat innan. Det första är deras No Tangle och det här är helt enkelt ett balsamspray. Och ni som har följt mig ett tag vet att jag älskar balsamspray. Jag brukar använda det här som kommer från Gliss. Men jag har helt enkelt varit nyfiken på att testa det här eftersom jag tycker om de andra produkterna från märket. Men jag kommer inte börja använda den förrän den här är slut. Men som ni ser så är det inte jättemycket kvar. Sen så fick jag även deras No Tangle Brush. Eller ja. Och det är helt enkelt typ som en Tangle Teaser. Och som ni vet så har jag en Tangle Teaser sedan innan som jag älskar. Men den börjar bli lite sliten. Jag har haft den ganska exakt ett år nu. Ursäkta, det är en massa äckligt hår nu här. Men jag har haft den ungefär ett år och flera av piggarna har typ börjat böja sig lite. Och ja, jag kände helt enkelt att jag kunde passa på och önska mig något nytt. Och ja, det är samma princip, det är sådana här plastpiggar. Jag gillar också att den har ett litet handtag, för det är något som jag saknat på den här. Även om den här liksom går ner så är det ganska brett, men det här blir ju ett mer ordentligt handtag så. Så den här ska bli jättespännande att testa och se om den kanske är bättre än den från Tangle Teaser eller om den kanske är sämre. Och ja, så den är jag jätteglad att jag fick med. Sen om vi fortsätter på ämnet hårprodukter så fick jag även ett shampoo och ett balsam från Sunsilk. Och just shampoo och balsam är inget som jag är sådär jättepetig med. Men jag älskar det här balsamet från Sunsilk för det luktar så himla gott tycker jag. Sen så kan vi hålla oss kvar i duschen eller vad man ska säga. För jag fick nämligen även en duschtvål och det är Snow Fairy från Lush. Den här hade jag förra året och jag
älskade den verkligen. Då fick jag den av min pojkvän och den var på 250 gram. Och både han och jag verkligen älskade den. Så det här året så vill jag verkligen ha den i 500 gram så att den räcker ännu längre. Och det fick jag av min farmor, så den här kommer jag spara tills jag och Marcus flyttar ihop så vi kan använda den tillsammans. Sen så fick jag även en ny borste till min Clarisonic. Det är den som är för extra känslig hy. Jag har ju haft den för känslig hy, men den har ju inte riktigt funkat för mig. Den har känts lite hård, så nu ska jag testa den här för extra känslig hy. Så ja, jag hoppas att den kommer funka bra och att jag kommer tycka om den. När min brorsa beställde några av de här macadamia-grejerna så fick man även med två prover i paketet. Och det är två rengöringar från Mario Badescu. Så det är deras Seaweed Cleansing Soap och Cream Soap. Så de kommer jag väl testa sen någon gång också. Säkert ta med typ när man reser och så. Jag och min farmor har som en liten tradition att vi tillsammans går på stan och hon köper julklappar till mig istället för att hon typ bara ger mig pengar, så blir det liksom en liten så upplevelse eller att vi får umgås också. Så när vi var på stan, så förutom några av de andra grejerna jag har visat, så fick jag även den här mascaran. Hon skulle nämligen själv handla på Yves Rocher och då var det typ att om man handlar för mer än 100 kronor så fick man en mascara på köpet. Och då fick jag den, för hon använder inte direkt mascara. Och den kommer från Yves Rocher såklart då. Och heter Mascara Longwear någonting 360 grader. Och jag har den idag, dock har jag lösögonfransar på också. Men borsten ser i alla fall ut så här. Den påminner faktiskt lite om Benefit Aerial, förutom att den inte har den här lilla bollen längst ut. Men ja, jag är faktiskt riktigt förtjust i den här mascaran, men jag kommer göra en ordentlig recension på den. Men den fick jag alltså också i julklapp. Sen av min lilla kusin så fick jag två sådana här paket med nagelstickers. Och det är bara med små små dödskallar på och lite typ glitter eller sådana glitterbitar. Oop. Och de här kommer jag nog testa med något annat nagellack under. Och jag har faktiskt aldrig testat sådana här nagelstickers, så det ska bli roligt. Sist men inte minst av julklapparna så har vi nog den klappen som jag nästan har sett fram emot allra mest. Och det var en julklapp som jag visste att jag skulle få. Och den kommer från NARS och det är deras One Night Stand Palette från Guy Bourdin-kollektionen. Och det här är en rouge-palett. Och det som är så bra med den här, det är att den innehåller 6 stycken rouge, eller ja, det är en bronzer, en highlighter och 4 rouge. Och storleken på de här rougen, man får 4 gram i varje sån här. Och de vanliga rougen från NARS har 4,8 gram i sig. Och då tror jag att ett rouge kostar typ 250 eller 300 kronor. Och hela den här paletten kostar typ 500 kronor. Så ja, den är väldigt, väldigt prisvärd om man säger så. Dessutom så tror jag den är väldigt bra för någon som inte har testat NARS rouge och så innan. Den innehåller nämligen 2 av deras typ bästsäljande rouge och sen bronsen då. Och det är ju Laguna bronsen som förmodligen många av er har hört talas om. Så här är alltså Laguna. Och sen här uppe har vi deras bästsäljande rouge, Orgasm. Och här nere är Deep Throat som också är ett väldigt känt rouge. Förutom det så får man även 3 helt nya färger. Och då är det highlighten här som heter Devotee någonting. Det är den jag har idag och jag älskar den. Den är superfin. Och sen är det 2 rouge till. Ett matt ljusrosa och ett lite så mörkare, bärigare rouge. Och jag minns inte exakt. Jag tror den här heter Mistinguet. Tror jag den heter. Och den här heter typ Goalie eller... ja, det är något konstigt namn. Men ja, jag har gjort ett blogginlägg på hela den här paletten med swatches och allting. Så jag länkar det här nedanför så kan ni gå in och se färgerna och så också. Och det var alla skönhetsgrejer som jag fick i julklapp. Men nu tänkte jag visa er lite snabbt det som jag har fått i min julkalender också. Och då har jag fått en duschkräm från Kix. Och det här är i doften Rhubarb and Strawberry. Sen så fick jag en handkräm från Nattuvive. Och det här är i doften Papaya. Luktar supergott och själva handkrämen är faktiskt jättebra. Så den här skulle jag kunna tänka mig att köpa igen. Sen så fick
fick jag 3 parfymer från Kix. Och det är deras sådana rollerball parfymer. Och det är Clean Cotton som luktar nytvättat. Jag älskar den. Sen har vi Pink Punch som luktar lite mer sött. Så lite sliskigt kanske för vissa, men jag gillar ju så söta parfymer. Och sist men inte minst så fick jag även Fresh Green. Och det är en mer så fräsch doft som namnet säger. Men den tycker jag också jättemycket om. Sen så fick jag 2 produkter som jag velat ha jättelänge. Eller ja, det är samma produkt men 2 olika färger. Och det är Revlon Lip Butter. Och då fick jag alltså 2 färger. Jag fick Sweet Tart och Raspberry Pie. Här har ni Sweet Tart som är typ en rosa färg. Lite så, jättefin. Och här är Raspberry Pie som är en mörkare, typ rosa, lila nästan färg. Och båda är superfina. De känns sköna på läpparna och ja, jag älskar dem. Jag blev framförallt ganska chockad över hur pigmenterade de faktiskt är. Jag hade nog förväntat mig att de skulle vara lite skirare. Sist men inte minst så fick jag en väldans massa nagellack. Och jag skämtar inte, det är jättemycket nagellack. Det är 10 stycken nagellack från China Glaze och 1 nagellack från Isadora. Det jag fick från Isadora är deras Black Crush, alltså ett av deras Sugar Nails nagellack, alltså texturlack. Och det var svart med silverglitter, supersnyggt. Sen fick jag alltså 10 stycken nagellack och det är för att jag fick nästan en hel kollektion. Jag har 2 stycken nagellack sedan innan från The Hunger Games-kollektionen och jag älskar dem och jag har velat ha fler lack från kollektionen. Så när mamma köpte till min kalender så beställde hon hem hela kollektionen till mig. Så nu har jag alla eftersom jag redan hade 2 från början. Och jag kommer inte liksom gå nära och visa alla nagellack nu utan jag kommer bara visa upp dem lite snabbt. Men alla de här lacken kommer komma upp på bloggen och så när jag använder dem. Så är det något speciellt lack ni är nyfikna på så håll utkik där. Några lack har jag redan lackat med och lagt upp bilder på. Men ja. Här är i alla fall Dress Me Up, Reviting eller Reviting någonting, Smoke and Ashes, Fast Track, Mahogany Magic, Hook and Line, Harvest Moon, Foygrass eller Foygrass, Agro eller Agro någonting. Och sist men inte minst det lacket som jag har älskat och det är Lux and Lush och det pratar jag om i mina favoriter också tror jag. Jag tycker det här är jätteläckert och jag har det på idag också på ringfingret. Det blir liksom när jag lackar med ett lack då vill jag lägga det här på för det är så himla fint. Så det är Lux and Lush. Och det var allting som jag fick i min kalender också. Som sagt, väldigt, väldigt mycket nagellack. Men det är superkul. Och nu har jag alltså hela The Hunger Games-kollektionen. Vilket känns lite extra kul eftersom jag är sån Hunger Games-nörd också. Jag är i alla fall hur nöjd som helst. Både med mina julklappar och med mina adventskalender-presenter. Eller vad man säger. Så jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Berätta jättegärna vilken er favoritjulklapp har varit. Eller bara vilka klappar ni har fått överhuvudtaget. Det skulle vara kul att höra. Och ja, vi hörs i nästa video. Hej då allihopa!